Ja, nu kör vi avsnitt 5. Hej! Jag är avsnitt 5, vad Aj, säger jag? Avsnitt 6 menar jag. Jag blir gärna trött alltså. aj, aj. Det är avsnitt 6, vi var på avsnitt 5, men nu är vi avsnitt 6. Så är det. Nu kör vi. Hello! Hörrni! En god kväll skulle jag säga. Kvart över 7. Hej. Fortsättning följer! Vi har precis nått Sydoven, så att nu ska vi fortsätta försöka få till varför fyren är släckt här på Sydoven. Så det ska vi köra. Det blir spännande. Ja, det ska bli jättespännande. Så håll i hatten nu. Håll i hatten. Håll i hatten! Vi ska till Polly. Håll i Polly. Och inte vilken Oj. Håll som helst. Ja, inte jag. Jag är... Åh, jäklar! Jag vill bara ta de här. Vad gjorde du nu? Du kan läsa för länge om du vill. Ja, har du pant? Eller, ja, mängder. Åh, fyra Gud. Stycken. Åh, herregud. Hej förresten. Vem är du? Holly och Ines. Trevligt att träffas. Jag heter Holly. jag kom precis tillbaka från en surfingtur på andra sidan Sydoven. Vid den här tiden på året så går det inte att hitta några bättre vågor i hela världen. Förresten, har du sett Erik? Min man? Inte? Madison? Det är min dotter. Inte henne heller. Du har inte sett en enda levande själ. Konstigt. Men det måste ju vara här någonstans. Vi letar på gården tillsammans så ska vi se... Så ska vi nog hitta någon. Okej då. Ah, aj. Hämta de här i lado. Lado? Lado? Nej. Lado. Aj, det gjorde ont. Ja, jag behövde inte trycka. Jag bara tryckte. Nej, ja, jag gjorde också det. Jag märkte att jag behövde operera. Inte vid korna heller. Oj. Morötterna. Nej. Aj, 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 aj. Nej, inte det heller. Jag har en pant här borta. Upp här det var, eller? Du. Aj, jag sitter fast. Aj. Nej, jag började inte göra någonting mer. Jag har henne här igen. Aj, ja, jag med. Aj. Här fastnar man i allt. I Sydhoven. Ja, jag kände det. Det hittade ingen heller. Konstigt, nu börjar jag bli orolig. Alla är borta, väldigt mystisk. Varför är du här förresten, Holly och Ines? Fyren har slocknat. Va? Den måste ha hänt när jag var borta. Jag har aldrig varit med om det. Och hela min familj är som bortblåst. Något måste ha hänt. Fort, vi måste till fyren. Det kanske är där. Följ efter mig, Holly och Ines. Gud, går hon? Hon går. Nej, hon springer. Hon springer. Hon joggar. Hej och hå, hoppadoj. Run. Ja, nej, själv tar jag till Tano. Jag ser en pant längre bort. Jag kan inte springa. Aj, aj, aj. Ja, hon är ju där. Jag trodde hon skulle försvinna som med ödesryttarna. Bara, kom, vi är tillsammans. Ja, och så bara försvinner. Okej, men jag vet ju vart fyren är. Jag vet också var fyren är. Vi vet, vi har koll på läget. Oj då. Jag tror inte jag skulle ha sprungit dit. Fine. Hon är liksom... Hon springer där borta någonstans. Hon är väldigt långsam. Åh, oh, jag har en pant här. Horisonten. Jag har en pant där med. Eller... Nu så. Ah, Holly. Shit. Det är pant överallt här. Ah, shit. Hon kom flygandes. Sådär, jag var tvungen att städa lite. Dörren är låst och ingen öppnar när jag knackar. Vad kan det vara? Vi måste hitta nyckeln till fyren där, Holly och Ines. Dörr, Holly och Ines. Sigrid, fyrvakten. Har en extra nyckel gömd någonstans här. Jag vet inte var den är bara. Var kan den vara? Du vill att vi delar upp oss så det går snabbare att leta. Bra idé. Fort, vi måste hitta den. Men jag missminner mig helt fel. Ja, tur, vi är tre personer. Ja, men eller hur? Letar. Letar.
Jag hittade nyckeln på en hittar gång. den. Jag hittade den. Ja, ah, du minns vilket minne du har. Ja, det är tunnan är där borta. Jag Jag sa att du hade kom därifrån, så jag tänkte jag springer dit. ett svagt minne av det. Du hittar nyckeln. Bra med svar. Du bara, det är. Fort. Jag tänkte säga att det är bra med, vad var det du sa, svaga minnen. Svaga minnen, ja. Fort håller Ines. Lås upp dörren. Om det inte är här inne så kanske vi kan se något från toppen av fyran. Ja, okej då. Jag hoppar av. Jag tänker inte springa. Jag springer i din häst. Upsi. Nej, gör inte det. Det är otrevligt. Ja, just det. Man måste ha nyckeln. Nyckelis. Nicklis, du spanar efter Hollys familj från toppen av fyra. Är det inte någon där nere? Jo, då, jag ser familjen. Du måste vara den. Ja. Där är de ju. Ja, Vi vet ju inte hur de ser ut, men, eller jo, man vet ju egentligen, men logiskt sett borde vi inte veta att det är de. ja, så det är... Vad är det den heter? Dödmans strand, eller vad var det? Det heter någonting sånt. Gud, det minns jag inte. Ja, det var någonting Det har jag sånt. förträngt. Det har du förträngt, jaha. Det lever, vad skönt! Såg du dem, Holly och Ines? Jag med! Det var hela familjen, Sigrid, Jonas, Erik och Madison. Men hur kommer det sig att det är fast på Sorgeskär i allihopa? Ja, Sorgeskär. Vad så det hette. Jag vet inte hur det kommer sig att det är fast på Sorgeskär, Holly och Ines. Men vi måste rädda dem. Det måste ha varit där minst ett dygn och jag kunde inte se någon mat, tält eller en annan picknick. Packning menar jag. Picknick. Det måste vara genomfrusna och utvultna. Och lilla Madeline, hoppas hon mår bra. Du har ju häst, Holly och Ines. Kan jag sitta bakom om du rider? Toppen, rid till stranden nedanför fyren, Holly och Ines. Det är mitt emot Sorgeskär. Du får ta omvägen förbi färjeläget. Det finns ingen väg nedför klipporna här. Kom igen, Holly och Ines. Nu räddar vi min familj. Okej. Jag stod ju här, hon bara hoppade upp på min häst. Hon hoppade upp på din häst. Nu Hon kör sa vi! cool frisyr alltså. Let's go! Ja, hon har såhär tofs på huvudet. Ja, så rassaflätor. Åh, börjar nästan spana. Men vi är på Sydoven så vi kan inte köra den. Ja, vi kan inte. Vi har inte ens det på de här kontona. Nej, det har Men vi det blir inte bra. heller. Det hör vi inte. Jag vet inte om det är någon fler idag på hennes bana. Åh, Nej, gud. det är det Aj! inte. Det är sista. Jag Oj, fick... aj då. Åh, så här såg Sydhoven ut nu. Men varför var han borta? Hallå? Va? Eller han var ju här. Hugo. Eller Hughag. Hugg. Han stod väl lite där förut. Hon var ju den enda människan här. Det ska bli kul att göra det med fullt igen. Ja, Oj. och sen fixa i ordning gården igen. Ja. Det blir kul. Det blir kul. Nu så. Det blir coolaste cool. Hon sitter Vi ska väl ner till roligt. båten, eller? Vi ska förbi färjeläget och så ska vi till där piren ja. Nedanför piren. Om jag minns det helt. Ja, Ja, den. just det. Som en liten rundring där på kartan, ja. Alltså man har ju förträngt det här. Det här, vad heter det? Uppdraget tänkte du, eller? Uppdraget. Det åker en båt på backen nu på vattnet. Oj! Vems Lyxigt. båt är det där? Oh, jag vill också se en båt. Jag ser ingenting. Jag ser en Jag ser bara båt här. vatten. Men det är bara vatten. Jag ser bara vatten. Jag ser Du bara havet. får kolla på videon sen. För det fanns Ja. en röd Då får jag se en båt. båt. Ja, då får Men du jag se en vet båt. inte vad du pratar om, för jag har sett den ibland. Ja, jag Jag undrar har varit här varför och den... fotat. Men, det är en fläck på min dator som jag inte ser vad det är för någonting. Utan jag var tvungen att torka bort det. Då kör vi. Ja, men sån här fläck som man verkligen bara såhär, den stör. Jag Stör sig tittar på, på den. ja jag vet. Hatar Det när det är så. stör hela Ja, spelupplevelsen när den sitter där. precis. Ja. Mamma bara, nej, Och jag är här om jag fattar inte. inte.
Åh, det är svårtans fläsk. Oho. Här. Nu så. Nu så, nu ska vi övertända skidan och rädda familjen. Håll lös, familj. Gud. Åh, gud. Åh. Vilken tvärstopp. Nu ska vi se. Hallå! Hör ni mig? Suck. Vinden är för stark, håller Ines. Det hör inte när jag ropar, men jag tror det har sett oss i varje fall. Det verkar pigga, tycker du inte? Men det som verkar vara i bra form. Vänta, ser du Jonas? Han ser väldigt svag ut. Hoppas han inte har skadat. Är skadad. Hur ska vi komma till Sorgeskär, Halloweenus? Jag kan varken se Jonas fiskebåt eller vår lilla motorbåt någonstans. Jag skulle kunna försöka ta mig dit på surfbrädan, men det skulle antagligen svepas iväg ut till havs eller krossas mot klipporna. Kan vara värt ett försök ändå. Vad tror du, Halloweenus? Vi har väl inget annat val. Du har en båt, säger du. Just ja. Hur skulle du annars kunna komma hit? Skynda dig och kör hit den. Jag stannar kvar här och försöker komma på något sätt, något så länge. Nu ska vi tillbaka. Fram och tillbaks. Ja, men verkligen, det här är alltid. Det här hade jag förträngt, att man behövde liksom springa fram och tillbaka. Ja, nej, det är det enda jag minns. Av uppdragen, att man springer fram och tillbaka. Och man blir så här bara, men kunde du inte sagt någonting om det tidigare? Ja, men lite så alltså. Man bara, då hade man inte behövt springa här. Men det är bra, det ger kondition. Speltid också. Ja, gud ja. Man vill ju ändå rida runt på Star Stable, så att... Ja, alltså det är så fint. Man ska inte klaga. Åh gud, nu kommer alla få se min research. Eller vad heter det? Ja, men det här är att det flimrar på vattnet. Jag kan tyvärr inte ta bort det. För det är min dator som inte funkar med Star Stables effekter. Och då gör det så att det blinkar lite till och från. Tyvärr. Det är okej. I'm so sorry. Åh, det är en fågel. Det var en panter. Åh, där är en fågel! Här är du en fågel. Vänt! Spring! Nu ska vi se. Här har vi det igen. Du är tillbaka vid båten. Nej. Fortfarande i toppskick. Aj. Det var ju bra. Du kastar loss och sätter kurs mot Holly. Jag drunknar. Dödmansstrand måste det vara. För Forpinta ska vi inte till, utan det är Dödmansstrand. Det var där du sa ju någonting med Dödmansstrand. Ja, jag trodde det var där Hollys familj är, om det var Dödmansstrand. Men det var det ju inte, utan det var ju Sorgeskär. Det är där hon står då. Ja. Okej, Holly. Nu ska vi se här. Fin båt, Hollines. Men är du säker på att den här är sjöduglig? Det ser rätt skruttig ut. Vi har tagit oss hit. Ja, eller hur. Vi tog oss hit utan att drunkna. Så jag tror faktiskt att den är ett bra skick där. Den klarar av att ta en häst. Ja, hästar, exakt. Liksom. Hollines. Jag tror det är bäst om du kör båten till Sorgeskär själv. Ju mer plats du har i båten, ju färre vändor behöver du köra. Ta det försiktigt bara. Vattnet runt Sorgeskär är full av farliga grund och starka strömmar. Många skepp har gått i kvav här. Jag vill verkligen inte att du gör det sällskap. Lycka till! Okej. Okay. Tack! Thank you darling, höll jag på att säga, men... Sorgeskär, nu höll jag på att trycka på Sydhovens färgeläge. Jag bara, var inte riktigt det jag skulle göra. Oh no. Oh no. Innan vi tar uppdraget här vill jag kolla lite på ön faktiskt. Same. Där har hon. Men vi skiter i dem än så länge. Vi tar det sen, jag måste kolla. Man får ju bara vara på den här ön en gång. Så himla intressant. Alltså det är ganska sjukt. Tänk att de har byggt upp den här och sen får man bara vara här en gång. Ja. Där ser man Mistball. Verkligen. Nu får du visa dina klätterskills. Det där gick bra. Ja, det var klätterskills och sen bara nope. Aj.
då. Du klarar det. Du är van att klättra. Mm, jag fastnar. Aj, jag med. Aj. Okej. Vi kör nog andra hållet tror jag. Jag tror att det är säkrast åt andra hållet. Okej, jag fastnar också. Ja. Nej men hästen, nu sitter den fast i ett hål. Oh no. Men kom loss. Ja, det gjorde jag med så att det var ju skönt det. Oj, att den är så nära fyren. Ja. Det tänkte man inte på när man väl gjorde det här första gången. Åh gud, nej. Alltså det hade ju inte varit jättefarligt att simmat över ändå. Alltså kanske med Madison, hon är ju bara ett litet barn. Men... Hon är ju väldigt litet barn liksom. Ja. Ja, man kan inte komma. Man kommer ingenstans på den här ön. Den är liksom bara... Men hallå här! Tänk om det här är någon hemlig plats som man låser upp. Mm. Men jag tänker så här. Det här ser ut som någonting som man kan hoppa upp på. Jag ska försöka kolla. Dödmanstrand har vi låst upp. Här. Vi har låst upp Ponneudden. Har vi låst upp? Mm. Vi har låst upp Sorgeskär. Upptäcka platser. Dödmanstrand har vi upplåst också. Nej, jag vill inte drunkna. Upp häst. Jag drunknade. Jaha, du försöker springa över på andra sidan. De har vi upplåst. Ja, det ska gå. Komma här. Och så. Aj. Oh, ja, jag lyckades. Nej, jag vill inte man simma. Man borde komma hit också. Aj. Titta. Aj. Men Galaxy. Så. Men man kommer väl ingenstans här? Nej, jag tror inte det. Jag tror bara liksom... Det här är ju bara en rund klippa liksom. Det här är ju inte... Aj! Det här nej, är jag tror inte det är en plats om du kollar liksom. Nej. Du har inte upptäckt någon plats eller? Nej, gud nej. Nej, det har jag inte. Det, jag har inte tittat så långt. Jag är bara så nyfiken vad som döljer sig där. Vad som döljer sig. Ja, men det var bara berg. Det var bara berg. Det här kommer man ju ingenstans vad jag vet. Oj. Nej, det gör man nog inte. Nej, det här är för brant. Ah. Oj. Ja, och för klippigt. Klippigt och brant. Nej. Man får vara van att hästen bara stanna till, liksom. Ja, gud ja. Nu är frågan om man kommer ner här. Så kommer... Oh, gud. Hästis. Ja, duktig häst. Nej, men... Det är en liten bergsget ändå. Aj. Nej. Nu vill man ju inte fastna här. Ner. Men hästis... Oj, hej Mandis. Jag ser dig. Hej, jag fastnar. Jag kommer nog glida ner här nu. Aj. Om jag backar så kanske det går. Nej! Oh, gud. Gud vad vi utsätter vårt liv här. Nej, det går inte. Kan jag backa här på något sätt? Jag vill verkligen upp hit. Åh gud, jag kommer upp på andra sidan. Woo! Duktig häst. Jag får bara farligt fall här. Från... Nej, men alltså jag vill upp. Upp och ännu mer upp. Och jag ser dig! Ja, jag får glida ner här. Det går inte att komma upp och ännu mer upp. Nej. Jag har intressantare än så här. Det blir det väl inte. Nej, det blir inte men alltså, det. Men det ser ut som att man kan hoppa upp på den här klippan och så gå ner här på stenarna här uppifrån. Ser du det? Man vill upp på den här liksom som är här. Mm. Över mig. Och sen gå på den här. Alltså det ser ju ut som om man kommer dit, men... Ja... Här kanske man hoppar upp här då. Och sen, aj! Och så tar man sats härifrån, aj! Så får man liksom hoppa... Vill verkligen det? Hopp! Aj! Oj, men det kommer nog inte gå här, nej. Nu är jag fast inuti en sten! Aj! Nej då.
Nej, där kommer man nog inte komma. Okej, jag sitter fast i en sten. Aj då. Det är jag då, så jag är inte som mig. Nej, jag kommer inte loss härifrån. Jag står här. Det är en sån här osynlig vägg här. Det är en sten, men... Ja, men det är en osynlig liksom. Ja, jag ser jag att du sitter då. Fast. Jag hittar en utväg. Ja, vad bra! Ja, jag tänkte bara, nu får jag ringa hem. Nu får jag ringa hem och så får jag starta därifrån igen. Men det skulle säkert vara, ingen kan hämta dig just nu. Nej, men det är verkligen så. Jag tänkte bara att jag snabbt går på toa. Ja, gör du det. Ska gå och... Så jag inte pinkar ner mig, jag har druckit kaffe också, så det går ju fan skallt igenom. Jag undersöker ön här lite mer. Ja, men gör det, jag står under tiden iväg. Du är försökskanin. Yes, eller hur? Nej, jag ska bara inte fastna i stenar. Det var faktiskt ganska otrevligt. Aj då. Normandis. Där. Gud vad fiskmåsarna låter. Fiskmåsar? Finns det fiskmåsar? Ja, jag hör bara hur de skriker. Ja, inte på himlen, men jag hör dem. Du hör dem, men du ser dem inte. Whatup? Och där kommer du. Gud vad då. Ja, här är jag. Här är du. Ja, ska du vara Sigrid då? Ja. God dag, jag är Sigrid, fyrvaktare på Sydhoven. Får jag fråga vem ni är? Ines och Holly. Angenämt. Du är här för att rädda oss, säger du. Jag såg er när du körde hit och du är verkligen en skicklig navigatör. Men är din båt verkligen stackare? Alltså alla tvivlar på ja, vår båt. Ja, men eller hur? På våran båt. Wow. Den är fullt fungerande och den är jättebra. Jag älskar det. Det är min favoritbåt i hela vida världen. hur vi mår, undrar du? Alla mår efter omständigheterna bra. Förutom min man Jonas. Gud, det är hennes man. Ja. Jag trodde det var Hollys. Jag trodde jag också. Åh oh, gud. Herregud. Nej, men det är, det är Erik. Där blev jag lite chockad. Mm. Tror jag i alla fall. Han säger att allt är bra, men jag vet att han inte vill oroa mig. Han var i vattnet länge efter sitt skeppsbrott och han gav alla torra kläder han lyckades rädda till Madison. För hon inte skulle behöva frysa. Han blev själv väldigt nedkyld och även om han är starkare än en varvoss så... vad som hände? Jonas hade tagit med Madison på en fisketur. Men du var på väg hem så styrde Jonas för nära Sörjaskär. Han vet ju hur farligt vattnet är här. Men han ville visa Madison en speciell klippa här. Det var dumt av honom, men han menade inget illa. Fiskebåten gick på grund och sjönk nästan omedelbart. Men Jonas lyckades simma i land med Madison. Ja, det var ju tur. Ja, verkligen. Det ser inte så strömmigt ut här. Nej. Men, ja. Jag såg vad som hände från fyran. Så jag sprang ner till gården och hämtade Erik där. Tillsammans då. Just det, är han som är pappan, ja. Ja, det är han som är frun till Holly. Ja, just det. Ja, just det. Nu då. Nu fungerar mitt huvud igen. Ja. Hämtade Erik där. Tillsammans tog vi vår motorbåt och körde det snabbaste vi kunde mot Sörjaskär. Men Erik lyckades köra på ett grund han också. Jonas var tvungen att kasta sig i vattnet igen för att rädda oss också. Han fick upp oss. Men jag tror att det blev för mycket. Till och med för min kära man. Aj fan!
Nu råkade jag trycka förbi den sista där. Ja, för min kära man. Ja, jag tror inte att det är något fara med min Jonas Holly och Ines. Men du kanske kan titta till honom du också. Jag såg det skulle vara. Jag är väl onärs då? Ja, det var inte så mycket. Jag märkte det. Brrr. Hej. Oh, jag är snart på benen igen. Ingen fara. Brrr. Säg till Sigrid att hon inte ska oroa sig. Brrr. Försökte göra någonting. All in för den rollen. Ja, men jag försökte liksom göra. Du kände igen det, du bara tänkte det. Varför vad kallt. Satans kallt. Okej. Hur verkar min Jonas Moa, Holly och Ines? Han säger att allt är bra. Det sa han till mig också. Tror ni på honom? Inte. Det var det jag trodde. Han vill inte oroa mig, så han säger bara att han mår bra. Du tror han är ganska illa där. Däran. Åh nej. Holly och Ines, ta med er Jonas tillbaka till Holly på en gång. Be henne att ta med Jonas upp till gården. Hon måste se till att han blir varm och får vila. Vi andra klarar oss en stund till. Oroa er inte. Fort nu. Skynda dig. Kommer du här då, Jonas? Kom, ingen val. Pomsi. Du måste följa med oss främlingar. Dödmanstrand då, antar jag. Ja, det är Dödmanstrand. För det är där Holly står. Och jag bara sen Lisa. Prosit. Gud, Jesus. Oj, där kom den. Prosit. Prosit. Ishi. Hölli! Hölli! Ja, inte du då, Mattis. Ja, oh, jag vore det. Hej, Holly Ines. Alla mår bra, säger du. Åh, vad skönt att höra. Men hur är det med Jonas egentligen? Jonas, hur mår du? Sigrid bad mig ta med honom upp till gården på en gång, säger du. Absolut, vi tar oss upp till gården så fort vi bara kan. Klarar du att rädda det andra själv, Holly och Ines? Bra. Jonas, hör du mig? Stöd dig på mig så tar vi oss hem till gården och vilar. Vi ses snart där uppe på gården och vi också... Gården vi också håller i. Linus, lycka till! Det är faktiskt ett väldigt roligt uppdrag. Ja, verkligen. Sorgeskär! Sorgeskär igen. Kommer vi. Ja, men jag försökte få in en delning av den här att det är kallt. Så man liksom hutterar. Så försöker man liksom... Ja, det gjorde du så jäkla bra alltså. Det är så man ska göra. Man ska gå all in. Ja, verkligen. Gick det bra med Jonas? Holly tog med honom upp till gården på en gång, säger du. Bra. Det kommer nog gå bra för min Jonas. Det kommer nog gå bra. Får min Jonas bara värma och vila så piggnar han på sig snart. Igen. Eller, ja. Typ. Vad det stod. Typ. Jag hittade på eget där. Ja, men typ brukar bli så. Erik Marisson. Ja, Erik Marisson. Lyssna nu. Det här är Ines och Holly. De är här för att rädda oss. Gå ner och sätt er i hennes båt. Så de kan köra oss tillbaka till Sydhoven. Det är inga problem. Båten kommer att hålla. Oroa inte. Skynda på nu. Oj, nu tycker jag att de sätter lite stor press på min båt. Eller vår. Då sa tjejer. Vi är redo att åka tillbaka till Sydhoven. Kör försiktigt. Lovar ni det? Jag har ingen val. Nej, jag har inget val. Jag kan lova. Jag lovar. Jag ska lovar. Inte köra in i någon klippa i alla fall. Kalong! Nej, det var Dödmanstrand. Dödmanstrand. Gud, det bara kom där och Dödmanstrand, här kommer vi. Det var bättre att åka till andra. Direkt till Sydhoven. Ja, typ, direkt till Sydhoven. Oj, det ser så bestämd ut. Väldigt bestämd. Erik, Madison, skynda er hem nu. På en gång. Ni behöver mat och värma. Värme. Skynda på! Och ni tjejer, ni ska ha ett stort tack. Hade det inte varit för er så är jag inte säker på att vi hade klarat oss faktiskt. Jag är så orolig för min man.
Ines och Holly. Tänk om han är allvarligt sjuk. Jag måste skynda mig hem till gården. Jag kan få sitta bak på din häst, säger du. Jag har inte ridit särskilt mycket, Ines och Holly. Är du säker på att det går bra? Åh, tack. Mot gården. Ja, jag är kapten. Yes. Åh gud, hon sitter roligt. Åh, undrar om man kan ta båten härifrån. Nej, det kanske inte går. Jag tror inte det. Jag vill runna. Alltså hon... Gud vad hon sitter genom hästen. Ja, hon sitter jätteroligt med så här ena, jag höll på att säga bakbenet, men ena foten. I hästen. Ena ja, foten bara. Hon har högklättrat på sig, ser jag. Oj, det har hon det. Hon är ordentlig, den här donnan. Ja. Och sen så en liten tofs på huvudet typ. Eller bulle. Ja, jättefin. En liten bulle. Lilla Sigrid. Vi ska ta dig till säkerhet. Stackars Madison och Erik, de får gå. De mådde ju bra. De mådde bra. De behöver få upp lite värme innan de kommer till gården. Ja, jag hade lätt velat gått en liten promenad här. Ja, gud. Eller ridigt, det är ännu bättre. Får man lite skjuts. Oh, har vi någon pant här? Nej, det har vi inte. Nej. Nu ska jag se om jag har någon pant här. Nope. Nej. Ingenting. Det var ingenting. Det var dåligt med pant. Whoop. Och jag kom ju över den där. Ja, jag ska ställa henne där. Jag trodde jag skulle ställa henne med Jonas. Ja, okej då. Ja, vi får vara här med grisarna. Oj! Det står en annan här. Min häst bara springer. Är det en... Ja, hon är level 8. Oh. Jag gillar benlitorna. Lemon drop. Gulligt. Men jag har pant här. Okay. It ska vi. Ja, jag hade också pant. Pant här, så jag måste ta den innan. Städa lite på Jorvik. Ta lite tid. Så, det första de gör när de kommer hem det är att slänga pant. Ja, men verkligen. Gud, det är dåligt det. Hemma! Aldrig har det varit så skönt att komma... Ja, hemma! Såklart är det att säga. Aldrig har det varit så skönt att komma hem som den här gången. Tack för skjutsen, hörni. Nu måste jag se till min Jonas. Jonas verkar vara bättre redan. Lite mat och värme verkar ha gjort honom susen. Men nu ska jag se till att han håller sig i skinnet i fortsättningen. Inga fler vilda äventyr på sjön. Holly och Ines, min Jonas sa att han gärna ville tacka dig eller er personligen. Gå och prata med honom. Men inte för länge. Han behöver sin vila nu. Ja, oh, det behöver han. Nu ska vi se. Efter det äventyret. God dagens hörni. Det var så du hette. Hörni. Holly och Ines nu då. Det var så du hette. Ni hette. Va? Det är såklart att säga det. Ja. Det är ju ett fint namn det. Det får man alltid säga. Du får förlåta mig nu. Jag är riktigt trött. Men det kanske är okej med tanken på dagens äventyr. Vi kanske kan prata mer imorgon, Holly och Ines. Det låter bra, det. Ses imorgon! Vi fick han en... Spännande. Då är det fortfarande en fortsättning på det här då. Ja, då är det en fortsättning följer. Nej, men jag kan ju inte... Måste göra så där och göra så. Det var fel. Men vi har ju huvuduppdraget. Mm. Vems häst är det där? Ja. Och det är Silverglade. Mm. Eller så är jag, då, jag tror att det är godset, ja. Mm. Undrar om man kan ta transporten. Undrar om man kan ta transporten. Det är underbart. Nej, det kunde man inte. Jag fick inte upp något. Fubbigt. Ja, då får du väl antingen ta vår fantastiska båt eller... Nej, just det. Färjeleden har vi inte heller, nej. Vi måste ta vår båt. Över till Fort Pinta igen. Den har räddat en hel familj. Den har räddat en hel...
Nu springer du åt fel håll. Nej, vad fan. Jo. Ja, men det var... Nej, men den är. Den är här, men du hamnar åt fel håll. Ja, jag sitter fast där. Oh no. Gud, det är en kniv här. Alltså, nu har jag fastnat. Släpp loss mig. Belet. Jag ser att du har fastnat. Ja, det går bra här nu. Det går bra. Nu hoppar vi ut mot nya äventyr. Och jag står på båten. Mot Fort Pinta. Mot Fort Pintus. Nu kör vi. Gud. Men hjärnan får verkligen så här jobba. Ja, men så här, jobba. Ja. Tänka. Nu ska vi se. Ja, men det är det man har en hjärna till. Ja, men verkligen. Där var vi. Godkött, själv och glide. Undrar vem det är vi ska prata. Vi ska prata med någon som heter Kahahaha. Jag kan inte ens uttala det. Kan. Kan. Eller något. Ja, det är inte den här. Vart står kan? Nej, det är inte den. Ja, det är hon. Hör du kan? Vart är det? Det är Judy och sen är det där ju han. Carney. Är det han? Här! Det är Hestis. Är det häst? Vi pratar med en häst. Den här var ju inte uppdaterad. Shit. Du, jag tror att undrar om det är gamla. Åh, oh, men vad fan, det där är ju hennes, Sabrinas häst ju. Ja, Sabina, men är det inte heter. De gamla, det ser ut som typ de gamla. Ja, det är startisarna. Ja, gammal modellen. Ja, det är det. Den första startmodellen som kom. Ja. Till och med. Gud. Ska du köra? Oj, ja men kör du. Den där hästen ser bekant ut. Har inte du sett den någon gång någon annanstans? Den ser väldigt speciell ut med det där blanka svarta håret med de stirrande ögon. Jag får kalla Kora bara att titta på den. Vänta, det där märkliga skenet, det är samma mystiska sken som du såg när maskerade ryttaren kom till målen och stal Thomas lagfart i stallet. Du måste fråga någon vem som äger den där hästen. Oj, 110. Nu får vi prata med henne ju. Ja, Sabina hon... Vad det stämmer, hennes heter ju Kan. Tyra. Vad? Kan? Det är Sabinas häst. Hon står där borta. Hon är ganska ny. Hon kom hit för en vecka sedan. Jag minns att Linda visade runt henne. Det måste ha varit på hennes sista dag. Jag undrar vad som hände med henne. Om hon var ute och red igår natt på Morland. Jag har ingen aning. Fråga henne själv. Verkar inte det en smula märkligt tycker du? Rid mitt i natten. Det har jag gjort. Vi har varit ute på fullmåneritt. Ja, det har jag varit. Så jäkla mysigt alltså. Hör du Sabina? Okay. Starstel. Hör du Sabina? Stopp. Oj, hon är inte uppdaterad du. Nej. Det är gamla Sabina. Hon är fortfarande gammal. Vadå? Jag har verkligen inte varit ute och rivit mitt i natten. Vem är du förresten som tycker att du har rätt att köra med någon korkad utfrågning? Ursäkta? Vad försöker du antyda? Att jag var i Morland? Vad skulle jag göra i det patetiska tomtelandet när det finns 7000 gånger bättre redspår här? Vet du vad? Du behöver lära dig hur man uppför sig bland folk. Du uppför dig ju som om du var 5 eller något. Snälla, sluta upp med bebispratet. Ursäkta? Verkligen, vilken otrevlig människa. Oh, undrar när de kommer uppdatera det här. Ingen hon uppdaterar och allting. Det ska bli jättespännande. För hon ser ju väldigt ond ut då. Eller nu gör hon. Hon är ju riktigt cool. Ja, men inte nu. Nej, men alltså det här det är ju nostalgi från de spelen. Ja. Men i alla fall. Och nu tänker du fråga mig om ridspåret, eller hur? Du är verkligen helt otrolig. Lämna mig fred. Om du verkligen är desperat kan du bråka med någon annan. Stallflickorna till exempel. Jag är säker på att de längtar efter att få höra vad du har att säga. Okej. Jaha, okej då. Vi båda två bara vänder. Det är hon! Jag spelar Esther. Jag måste bara kolla på henne. Men sluta titta på mig. Aj! Okej,
Okej. Okay. Tyra. Jaha, jag bara sprang efter, jag sprang efter dig och bara, nej, jag ville bara titta på henne. Tyra. Ridspåret? Känner du inte till det? Det ligger där borta. Prova det om du vill. Det har man gjort så mycket. Ja, undrar om det är... Du, Pauline. Eller Paulina eller vad hon heter. Pauline. Hej, vill du prova ridspåret? Kom igen, jag tittar. Jag heter Pauline förresten. Trevligt att rosa. Vi fick ingen XP till hästen. Men gubben i alla fall. Gubben fick jättemycket. Ja, det ska man vara tacksam för. Åh, nu ska vi se. Hur många minuter får man på det här då? Yes, guld. Åh, hej. Hoppa över rören. Känns stabilt. Något. Och det här har man gjort hur många gånger som helst. Nu får man i alla fall lite mer... Ja, det tillhör i ens levelingsrunda. Åh, hej. Ja, jag har i alla fall inte varit inne på... jag var inne på... Håll dig nu då. Jag var inne på Hailey lite. Men i natt gjorde jag till exempel den här 500-tävlingen. Han där i Redwood Point, så den var klar. I natt? Han var borta då? Nej, han finns kvar där. I Redwood Point. Är det sant? Jag tror att han försvinner i nästa onsdagsuppdatering, alltså den som kommer nästa vecka. Ja, vad fint. Nu har jag fått 500 XP där. Mm. Gud, jag kände bara, gud vad skönt att han har försvunnit, men... Nej, han finns sen när man inte fick 500 XP, bara, nu saknar jag ju honom. Men han finns, jag tror att han försvinner, jag vet inte om det var den 26. Vänta, så länge nu ska jag säga 27 eller 28 eller om det var den 12 oktober. Jag har inte riktigt koll. Det är någonstans där. Nej, inte jag heller. Jag trodde också att han skulle försvinna, men han får gärna stanna, Guillermo. Ja, det är länge sedan han var så här länge hemma. På Jordvik. Hans tävling var ju rolig också. Oj, oh, jag slog mitt rekord. Kors i taket. Yes. Kors i taket, det kan man säga det. Ja, men verkligen. Bra ridspår, eller hur? Jag är ganska stolt över det faktiskt. Jag menar, det är inte mitt eller så. Men det är schysst att kunna rida på det. Jag har provat en hel del andra så... Sår? Vänta. Min dörr öppnades. Nej, det var ingen som kom. Det var läskigt. Ja, jag menar inte spår eller vad jag nu sa. Provat en hel del andra spår och det går inte att jämföra med det här. Jag vill inte verka snobbig, men jag är väldigt tacksam över att det här är mitt ridspår. Som jag babblar. Kul att träffas i vilket fall som helst. Vi ses hörni. Oh, yes. Vänlig inställning. Ja, det är Sabina. Oh. Hej Sabina. Det där var fantastiskt. Gud, det trodde jag inte att hon skulle säga. Ja, men verkligen. Jag tänkte på vårt samtal tidigare och det känns inte som att det började så bra. Som nybörjare här känner jag mig kanske lite osäker. Skulle det vara för mycket begärt att fråga om en tjänst? Kan vi inte göra ett nytt försök att försöka lära känna varandra? Okej, okay. Vad heter du nu igen? Ines och Holly. Hej på er. Jag heter Sabina. Kan vi vara vänner? Ja, men hon är så trevlig, ja. Hon har nog fuffens för sig. Jag tror det. På riktigt, tack. Vi kommer ha så mycket roligt tillsammans. Jag är verkligen glad att vi fick det där att fungera. Så vad gör du nu? Du kände händelsevis inte till Justin-valet. Gör du? Häftigt. Jag har ett brev till Justin från en typ okänd släkting. Han behöver få det, men eftersom jag inte känner till området utanför godset tror jag inte att jag skulle hitta tillbaka hit om jag red vilse. Du hittar i Morland, eller hur? Rida dit tillsammans? Nej, det går inte. Jag kan inte visa mig där på grund av min status. Jag måste hålla mig till lite finare områden. Du förstår säkert. Snälla, rid till målen och ge det här brevet till Justin. Okej. Okay. Ska vi rida dit eller ska vi... Det får du bestämma. Vi kanske ska ta transporten. Ja, det är ju ganska... Jag har ju ridit ganska mycket här. Ja.
jag har pengar till det så att... Ja, men det har jag med. Här ska vi inte snålskjutsas. Men hallå, vi kan ju ringa hem. Vi bor ju imorgon. Nej, vad fan, vad dum i huvudet. Ja, det tror man är rik. Ja, vad man kan ringa hem igen. Jag är ju helt vilsen. Det är bara för att jag är van att jag bor i Vallendalle eller Vindel på Vindel, ja. Ja. Kändes så fel. Gud. Ja, okej. Okay. Jon, Thomas har stått väl här. Här eller? Var det laggigt. Det är Thomas, just det. Okej. Okay. Hallå där. Det var länge sedan. Ett brev till mig. Från vem? Kul att höra att, att det går bra på godset. Känn ingen press att komma tillbaka hit om inte det kan klara sig utan dig. Enligt vad jag har hört behöver det all hjälp det kan få sedan Linda försvann. Ja, då öppnar jag väl brevet. Vänta. Det här är vad i... Jag vet inte vad jag... Vet du vad? Jag måste sticka direkt. Det här brevet, om det som står är sant. Jag kan inte stanna. Du måste berätta det för min far att jag ger mig ut på en resa. Det är min farfar. Det verkar väldigt, väldigt viktigt. Berätta för Thomas nu. Aj då. Aj ja, hej då Justin då. Oj, oj, oj. Jag tryckte på han igen. Var det meningen, eller? Att jag miss... Nej. Nej. Men vad är han? Jaha, han är ju här. Thomas, vart är Thomas? Han är här uppe någonstans. Oh, Jesus, vilken fart du sprang. Vad svann. Ja, verkligen. Men Thomas, det där är ju inte bra. Han har tyglarna i... Hej, på golv, på backen och sen antyglarna. Oj, okej, jag var lite efter. Jag höll på att kolla telefonen. Jag behövde visst kolla Justin igen. Jag kommer snart. Du kan läsa så länge. Ska jag läsa, Thomas? Vänta, vänta. Vad säger du? Hans farfar? Åh nej. Det kan inte vara sant. Snälla, säg att det inte är sant. Justin får absolut inte träffa sin... Min... Det är dåligt. Riktigt dåligt. Vi måste hindra Justin från att ge sig av. Det finns ingen tid att förlora. Okej då. Det där ser absolut tyglarna. Inte. Ja, men alltså tyglarna. Fan, svansen är helt gröngörnlig. Jag! Vad har gjort med sin häst? Oj, det undrar jag också. Tyglarna och allting. Oh, alltså, det laggar på imorgon. Shit. Gör det? Ja, men det är för att det är imorgon köm. Ja, det är bara för att det är köm. Det är därför det laggar. Oj! Han är borta. Det här händer inte. Han är försvunnen. Min son är försvunnen. Jag kommer aldrig att förlåta mig själv för det här. Du säger att det var Sabina som gav dig brevet. Jag gillar verkligen inte det här. Självklart vet jag vem hon är och jag vet vad jag tycker om henne. Om vad jag alltid har tyckt. Hon är en illasinnad... slingrande orm till flicksnärta som har trakasserat min familj alldeles för länge. Vad säger du? Det var en intressant tanke. Du tror att Sabina var den maskerade ryttaren som stal min lagfart. Det hade jag inte tänkt på. Jag har alltid trott att det var någon från GED. Det låter vettigt. Hon har någonting emot min familj. Du borde rädda bort din godset och försöka luska ut mer om det här. Vi behöver all information vi kan få. Vi kan få om henne. Jaha. Okej då. Ja. Pågående. I retur till avsändaren. Ja, retur till avsändaren. Ja. Godset igen då. Alltså det är mycket. Man åker hit och man åker dit och man kör det där och man gör det. Man bara, jag känner mig som ett paket. Ja, gud. Ja, man är fenomenal på det. Det tror det finns hästtransport. Mhm. Och att de är uppdaterade. Transporterna. Ja. Det var de ju inte innan. Nej. Undrar när vi ska få rädda Linda. Ja, verkligen. Det vill man ju. Jaha, det var ditåt. Jag bara, jag är på väg åt andra hållet. Baronessan, hallå?
med näsan. Sabine? Nej, hon gav sig av för en stund sedan med häst, utrustning och allt. Verkar som att hon inte tänkte komma tillbaka. Lustigt eftersom hon precis har betalat en månadshyra i förväg. Oj då. Vill du veta mer om Sabine? Ärligt talat vet jag inte så mycket om flickorna här i stallet. Jag vet vad det heter, men det är ungefär så långt som mitt minne eller intresse räcker. Vänta, Justin säger du. Ursäkta. Han är redo att träffa min... sin... Vänta. Är det här ett skämt, kära du? För i sådana fall är det inte roligt. Nej, jag lovade inget skämt bara nästan. Absolut inte. Ursäkta mig. Jag behöver ett varmt bad. Omedelbart. Good Frank! Jaha, oj, okej. Okej, vad gör vi nu då? Hon ska tydligen bada. Hon ska tydligen bada. Och vi står här som frågetecken. Åh, Alex är här. Alex, nummer J. Men vi har inget uppdrag med henne än. Nej, men det var roligt att se henne. Ja, hon är i alla fall hon är i alla fall uppdaterad, ser jag. Okej, men ska vi göra det där med Mr. Campbell då? Vi pratade ju om att göra det med honom. Ja, vi sa ju det. Mr. K. Där springer du. Mr. K. Mr. K, yes. Jag kommer. I'm full fart framåt. I'm coming with my full fart. I'm coming with my full fart. Nej, det blev Mr. Campbell i nu. Vi slår i denna avsnitt istället för... Ja, det blev så längre tid än vad man trodde. Ja, men det gör ju det. Här har vi olje... Ja. Oljeplattformis. Hej Mr. Campbell. Oj då, jag har massor med pant. Jag måste städa. Aj. Jag sitter fast i en tunna. En moment då. Jag kommer. Hehe. Ska jag vara hand? Oj, gissa fart. Ska jag vara hand? Ja, det får vara Mr. K. Mr. K. Vad har vi här då? Vi möts igen. Hehe. Ärligt talat är jag inte så glad över att se dig. Tack för den, inte jag heller. Du är slämmig. Du har verkligen förstört min planer på att jämna stallet med marken och bygga lyxlägenheter. Och du visste hur mycket pengar jag har förlorat på grund av dig. Ska du förstöra någonting mer för mig nu? Ja, det vet man aldrig. Yes, vi tänkte det. Oljan är min och bara min. Ingenting kommer att stoppa mig från att borra efter olja här. Inte ens du. Så ta din dumma häst och dra. Jag vill aldrig se dig igen. Han kallade min häst dum. Han kallade min häst dum. Vad elakt. Det här kan väl inte vara... Var det här allt? Det var allt. Nej men gud. Ja, det gick ju jättefort. Jaha. Över en väg till det vattnet. Silverglidbyn har vi ju. Ja, vi har ju en trasig klocka i Silverglidbyn. Som inte funkar. Ja, just den. Den tar väl ett litet tag att göra. Ja, den gör ju det. Och sen får vi ju med pantesten. För det är ju Bonnie som är borta. Ja, just det. Men hur lång tid har vi spelat in nu då? Ja, det är 53 minuter. 53? Ja. Redan? Men kommer vi hinna det då? Ska vi inte ta sånt här litet uppdrag bara? Ja. Typ Will eller någonting. Han ville ju oss någonting. Ja, Will, ja. Ja. För det med Bonnie, det tar ju lite tid väl? Ja, det tar tid, men det är ett roligt uppdrag. Och det ja, gör det är det. Det, gör det är ju jätteroligt. Ja, och det gör ju ingenting om det blir en timme och 30 minuter. För att nu hade vi inte ens en timme förra avsnittet. Det får stämma. Men vi kan ta klockis. Så slutar vi med klockis. Du vill ta klockis. Ja, jag vill ta klockis. Så tar vi det spännande uppdraget så vi får tillbaka Bonnie och... Kanske påbörja det med pantesten och sen avsluta där. Så vi tänker vi avslutar med Bonnie liksom. Ja, jag minns inte hur lång tid det tog faktiskt. Nej. Det kanske gick fortare än vad man minns. Ingen aning. Jag kommer inte ens ihåg hur... Jag tänker vi kör här och så avslutar vi med Bonnie.
Det får bli en timme och 30 minuter eller en timme och 40 minuter. Det gör absolut eller ska ingenting. Vi, ja, eller om vi ska köra det i nästa avsnitt. Ja, det kan vi ju göra i och för sig. För då tar det ju, då har vi ännu ett avsnitt att göra liksom. Vill du fortsätta med avsnittet? Nu är... Ja, jo, men jag vill fortsätta. Men kanske inte just idag. Nej, nu har vi kört i alla fall. Nu har vi spelat in två här efter varandra. Men man kan ju göra det imorgon kanske. Ja, absolut. Vi kan köra imorgon. Ja. Eller så att du har material liksom. Ja. Men vi kör så där då. Ja, om det känns okej för dig så. Ja, absolut. Det känns jättebra. Vi säger hej då så länge. Och så hörs vi och syns i nästa avsnitt. Glöm inte att gilla, kommentera, prenumerera. Så blir vi jätteglada. Ja. Ja. Vi får ha det så bra. Så syns vi. Hej då. Goodbye. Goodbye.